Trister. Det är kul att vi trister här. Mm. Oh. Då måste vi ha både förpackningen så vi kan visa. Det är nästan för många. Jag hade typ två på så här också, tror jag. Hej och välkommen till Jonas Rambergs YouTube-kanal. Jag sitter här med Lotta Lundgren. Ja, vad roligt. Vi ska testa lite ostsnacks, tänkte jag. Så jag köpte... Jag gick ner till min lilla lokala ICA-butik i Årsta. Jag tänkte, hur många ostsnacks kan de ha? De hade väldigt många, visade det sig. Ja, det är helt otroligt. 10 sorter. 10 sorter. Det är för många ostsnacks ja, nästan. Ja, det är lite många. Ja. Ja. Men vad har du för relation till så här, snacks och godis och sånt där? Jag är ingen riktig jättesnacksare, men jag anser att godis minst en gång i veckan är... liksom en mänsklig rättighet när man är barn, tycker jag. Ja. Och det tycker mina barn också. Ja. De är inte här idag tyvärr. Men de kanske får se det här på internet, som de håller på att försöka läsa ut. Ja. De jobbar jättemycket på det. Jag förstår. Okej, okay. Men har du några här du ser på bordet liksom, som du bara den här vet jag vad det är. Eller, och det här blir jag sugen på. Ja, men då kan jag säga direkt att det här vet jag vad det är. Det är vanliga cheese doodles. Alltså vanliga ostbågar, som det heter. Den är jag väl bekant med. Även bollformen. Just det. Fast det här är cheesy nacho. Ja, precis. Och den är lite ny för mig. Ja. Sen är det här en sorts finchips. Ja. Gårdschips. Ja, precis. Ja. De ser jättetrevliga ut. Det är för de som inte riktigt står för att de vill äta chips på riktigt i en sån stor god påse. Gud ja, verkligen. Det är mer så här 120 gram kanske. Ja, sen får det räcka. Typ så. De är också lite mer asymmetriska, känner jag. De är lite fler av dem som är så här vikta. Ja, de antyder att det är riktig potatis. Ja, precis. Mm, jättebra. Sen finns det här sombreros. Det har jag en väldigt bra känsla för. Jag tror att jag ätit dem och tyckte att de var väldigt bra. Ja, de ser väldigt goda ut, men de ser också väldigt lite ut som riktiga sombreros. Ja. Jag vet inte riktigt var... Nej, det är mer en liten luva. Det är helt klart en luva. Ja. Sombreros är en helt annan hatt. Ja. Det vet vi. Verkligen. Kan mycket om den mexikanska kulturen. Ja. Oja. Bland annat. Sen så vet jag också, det här har jag provat. Ja. Det är nacho chips. Va? Ja, precis. Helt vanliga. Helt vanliga. Ja, från Santa Maria. Ja. Och de brukar man äta till exempel med en ostdipp eller... Det kan man göra. Ja, det kan man göra. Ja, det är supergott. Jag eller brukar... Eller en sån guacamole. Ja, men det är min bästa grej med att gå och handla typ. Det är att gå kolla i... tacohyllan. Det är så deppig grej, men jag tycker det är kul. Det är kul att hitta alla de där. Vad har de för nyttiga flingsorter, tycker jag också är kul. Vad har de för nya flingor här? Det är också roligt. Tydligt och lätt att förstå sig på. Det är ju vitala hyllor i butiken. Ja, de blir större och större. De blir större och större. De kan inte bli stora. Nej, det är så många salsasorter. Det får aldrig sluta. Nej. Vad har du för sån ställe i en mataffär som bara, fan, det här hamnar jag alltid. Här hamnar jag alltid. Nej, men det vill jag inte säga, för det verkar så tråkigt. Ja, det är frukt och grönt. Dit går jag ju jätteofta bara för att bli väldigt besviken. Okej. Okay. För det har ju inte hänt nyheter. Någonting. Nej, det är avokadon var den sista stora grejen där. Ja, det har inte hänt någonting. Nej. Utan det är grönäpplen, det är rödäpplen. Det är gurkor. Köp två, så blir det en krona billigare. Du går snabbt förbi tacohyllan och... Nej, jag går inte snabbt förbi tacohyllan. Det är nog mitt favorit. Det är faktiskt min favorit bland halvfabrikaten. Det är den där tortillabröden. Ja. Om man rullar ihop den till en riktigt hård stång. Ja. Med smör gärna. Ja.
då får man någonting som man kan hålla på med riktigt länge. Lite som en sån tuggleksak för eller tuggsnacks för hund. Ja. Det vet ju du också. Ja, ja, precis. Han går omkring här i din lägenhet och letar grejer. Ställen. Alfie är med oss här idag. Ja, lite i bakgrunden. På so min far. Begäran. Ja. Nej, men det var kul. Ska vi göra så att vi provsmakar var en av de här. Och sen i slutet så avgör vi vilken som är bådas favoriter. Favorit. Liksom. Ja, ja. Vi håller enkelt så. Jättebra. Ja. Behöver vi något protokoll? Nej, vi går på magkänsla, tänker jag. Den här kändes godast. Ja, det är ärligast. Liksom. De blir väl kanske äckligare och äckligare eller godare och godare. Man ja. Vet inte. Precis, jag tänker att man får vara lite så här, ha lite avstånd mellan de här jalapeno-varianterna. Dock, för de kan ju sticka iväg lite liksom, och förstöra paletten. Ja, det vet ni. Ja. Känner ni säkert igen från hemma när man har fått paletten. Verkligen. Det är ju typ de och såna här jättesura godisar, tycker jag, som bara, man kan inte känna någon smak överhuvudtaget. Nej, och det är precis det man inte vill. Nej, precis. Ja, men då, all right, vad vill med? Du börja? Vad frestar mest? Ska vi börja med, men börja med det som är närmast där. Ja, de här, det är cheesy nacho, cheese balls. Ja, just det. De här namnen också. Ja, men vi kan visa upp dem för kameran. Hoppas ni ser där. Mm. Ni får ta på länsglasögonen om det är suddigt. Så, cheese balls. Ja. Cheese nacho. Precis. Ja. Inte konstigt än så. Du tar en. Ja, men jag första provsmak bara. Ja. Den är bra. Väldigt mjuka. Mycket luft i. Det är sådana här som jag, när jag äter dem omedvetet, så tuggar de inte, utan jag pressar sönder dem med tuggan. Det kan man göra. Man kan klibba ner dem lite. Ja, verkligen. Som en orm. Ja. Ja, jag tycker det är bra. Väldigt mild smak, tycker jag. Ja, det sticker inte iväg så mycket. Det är inte påträngande. Nej, nej. Och inte så mycket nachosmak heller, va? Nej, nej. Utan lite mer färg av nacho. Ja, väldigt orangea. Mm. Så. Men man har ju inget negativt. Nej, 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 absolut inte. Utan den här hade jag kunnat sitta med. Ja, men en blygsam rackare. En lite blyg viol. Ja. Ja, men ska vi gå på då den här? Oh. The cheese crunchers. Just det. Jag fortsätter att visa. Ja, men jättegärna. Vi vet inte om det syns, men vi hoppas det. Jag klipper in lite annars. Ja. Hoppas ni ser där. Kanon ju. Ja, visst. Jag har inte så lång arm, så det får bli vad det blir. Det blir nog superbra, tror jag. Men de här är väl lite som ostbågar, fast de har sugit ut luften nu. De har sugit ut luften, ja. Jag tror det. Och så har de gjort dem till såna här små, det är liksom som små korvar. Det känns som att om ostbågar hade skelett, så skulle skelettet se ut så här. Skulle det vara så här, ja. Ja. Och sen är det fluff runt. Men nu äter vi bara själva märgen. Ja. Mm. Nej, knappigare. Det är mer struktur. Precis, mer crunch och starkare ostsmak nu. Nu kändes det lite mer. Ja. Och den här sätter sig också föredömligt i tänderna. Det kan ju bli att de gör de här runda om man äter för många. Och det, jag tror, därför jag utvecklat det här äta med tungan sättet. För att så fort jag tar en tugga med henne, så känner jag liksom, nu måste jag borta tänderna. Jag tror om man äter för många av de här. För jag tycker mer att det kan vara som att man har kvar det goda väldigt länge. Det är sant i för sig. Att man hamstrar upp det liksom lite i tänderna, och sen kan man gå. Man går och äter och sen så bara, just det. Det tycker jag ibland man kan se på väldigt gamla människor, att det finns en viss typ av mycket jättegammal människa som sitter och verkar hålla på med en liten smula hela tiden. Ja. Har du sett en sån? Och de suger på någonting. De suger på något, som har fastnat smula i mellantänderna. Är det de som också har så här näsdukar i tyg? Ja. Kanske. Som återvinner man det. Det kan det vara. Ja. Det har jag inte tänkt på. Men det kanske är en spaning så god som någon. Hoppas det.
Ja, den här tyckte jag ju väldigt bra om. Ja, den var väldigt trevlig. Ja, den har något. Den har lite tuffare personlighet faktiskt än de här fluffbollarna. De här känns lite mer som, mer som flingor typ i konsistensen. Ja. Sådana här med honungssmak de heter. Lite puffade så. Ja. Rice Krispies. Ja, men typ så. Ja. Ja. Mm. Ja. Åh, kan vi prova den här? Gårdschips. Ja. Cheddar. Då går vi på den. Spännande. Can't wait. De rustika chipsen. Ja, riktigt rustik. Och det är då gårdschips med ostsmak och det är därför de kvalar in här. Alltså jag tror lite, de är ju verkligen konstiga i formen de här. Ja, det har hänt något. Hänt något konstigt. Alltså de har blåst omkring i ja, bina. Det känns som att de är noggrannare när de gör så här. Vilka andra chips som är så att de ska vara platta och jämna i storleken och allting. Här är bara Det här är inga proffs som har gjort de här. Det är det man betalar för, att det är ett lite oproffsigt. Vissa sådana gårdschips tycker jag att de är så tjocka och vassa. Ja. Så man biter dem så kan man skära sig gommen på dem. Ja, just det. Riktigt de är otäcka, men de här ser ändå lite tunnare ut. Ja, vi får se. Ja. Väldigt salta tycker jag. Ja, det var otroligt. Väldigt lite ostsmak upplever jag. Knappt någon nästan. Det var inte ostsmak, det var lite en annan smak. Det smakar lite från insidan av påsen, konstigt. Fick du den också? Det var liksom lite... Det var någon bismak. Ja, precis. Och chipsen var lika salta som så här vanliga salta chips och med någon annan underlig... Men de är pudrade med det här ostiga. Men det är kanske mest färgen. Ja, de är färgade med det här pudret. Ja. Jag tar en till för den var lite konstig. Ja, återigen. Helt missformade. De ser lite hemmagjorda ut. Ja. Ja, men det är det som är så fint. Har du gjort chips hemma någon gång? Absolut. Har du det? Ja. Inte det jättesvårt? Jo. Gör inte det. Nej. Det går åt jättemycket olja och resultatet är lite sisådär. Men naturligtvis har jag gjort det. Vet du vad? Nej, men de tycker jag inte kändes något speciellt. Alltså... Jag tycker den är god. Mm. Men jag skulle nog föredra utan det här ostet. Jag tycker det är som att de har renodlat den här idén med ett extra slarvigt chips. Mm. Och dra inte in den i ostgrejen. För de ser ju helt sjuka ut, varenda ett av dem. Det finns inte ett enda normalt chips i den här. Vad ska det föreställa? Det som är så bra med att du gör det här, att i vanliga fall hade det här bara varit ett chipstest. Men nu i och med att jag är med i leken, då blir ju det här kulturforskning. Ja, verkligen. Jag uppskattar det. Det skänker viss legitimitet till min YouTube-kanal, tycker jag. Så att nu är det forskning som pågår. Men alltså, tror inte du? För jag tänkte på, jag läste någon bok om Sex Pistols för länge sedan och att de typ blev lite så stylade för att se lite smutsiga, skitiga, punkiga ut. Så känns det som att de har gjort med de här chipsen lite, att de är så kalkylerat fula, så det är som att det är någon jävel på fabriken som har gått och väckat dem lite under processen hela tiden. Ja, helt klart. Så det är chipsen svar på Pistols. Jag tror att det går att göra de här chipsen helt raka, men för att riktigt lura konsumenten att det är en kanske någon slarvig tant och gubbe som har gjort dem på potatisar de har hemma, så har man gjort dem mycket slarvigare. Jag tror de gör de här i OLVs fabrik till det och med. Tror jag med, att de hyr in sig så här. Ja, det tror jag med. Ja. Ja, men vi går vidare tycker jag. Ja, vi går vidare. Ska vi, ja, dina favorittippare? Ja, det är hattarna. Eller de små luvorna. De tomteluvformade sombrerosarna. Varsågod. Tackar, tackar. Ja, det här är bra tycker jag. Mm.
Gillar att de var lite syrliga. Mm. Fin syra. Mm. Ja, helt klart mer. Lite den här sour cream. En mysigare krisp än cheese cruncher. Helt så klart. De var lite luft i också. Man undrar lite hur de gör de här, för att det är ju någon smet som de blåser antagligen då igen. Det hade man velat se. Som glasblåsare typ. Ja, jag tänker mer att man har som en smet som far genom ett munstycke in i en oerhört varm ugn. Eller ett bad av olja kanske. Sen blir det det här. De är ganska fina då, ja, som ser roliga ut. De här, de känns lite hantverksmässiga. Ja. Och det är de absolut inte. Nej, den här ska jag inte säga. Vi ska inte sätta betyg ännu, men den här ligger väldigt bra till. Och den känns också väldigt naturlig med det här ostsmaken. Ja, precis. Ja. Att det inte är det här som det kan vara med körsbärsmak ibland. I typ läsk och så, att de verkligen har framställt en ny smak som ska likna körsbär. Det här är lite mer som ost kan smaka. Ja, jag tycker jag får en viss ostkänsla av det faktiskt. Det är ändå ett bra betyg. En viss ostkänsla. Ja, det är ett bra betyg. Då ska vi se. Då har vi kompisen till det här som du säger var ostbollarnas skelett. Ja, just det. Mm. Och jag kommer visa upp skylten nu, för det här är ingenting mindre än cheese crunchers, och det är flaming hot. Och det är inte flaming hot, utan det är flaming hot. Cheese crunchers. Det är en riktigt tuff stavning. Det är mycket märkliga sätan inslängda i de här OLVs varianter. Ja, det är otroligt. Det kan man inte ha för mycket. Nej. Och sådana förkortade tuffa engelska ord. Eller hur? Nu går vi på den. De brände till. De brände till. Här händer det grejer, måste jag säga. Den här var stark. Det var. Det här tänker jag om ni har väldigt nare på läpparna på vintern. Många har ju det. Man blir torr. Då ska ni akta er för den här flaming hot. Den är inte för er. Då får ni vänta tills naren har gått över, sova med Lipsyl några nätter. Men det var liksom en sån liten jalapeno-smäll direkt. Ja, men det var väldigt kryddigt. Och nu får vi nästan servera lite vatten för att annars, nu var det som du sa, vi måste clean the palate. Men det var jalapeno. Det var oväntat att den skulle smälla till så där. De brukar ändå vara lite fega med sånt. Riktigt. Tycker jag. Det var, jag håller med. Jag är själv jag är chockad. Men just so far, var, om du skulle välja till exempel helt vanligt fredagssnacks mellan de här vanliga crunchers och de där, det var valet du hade liksom. Vad skulle du satsa på då? Svårt. Nej, men jag skulle nog välja den där. Den var lite mer integritet, känns det. Ja, jag tyckte den kändes tuff och den kompromissar inte bort. Nej. Nej, den mesar inte ner sig, utan den står upp. Vi har ju några åt det starkare hållet. Jag vet inte hur väl konkurrenterna lever upp till det riktigt. Men till exempel den där rödare där borta. Vi ska titta på den. Och det är Doritos. Det är också Flamin' Hot Nacho Cheese. Observera, det är samma tuffa stavning här också. Va? Mm. Så att det är den här, det är så här det stavas på riktigt. På en chipspåse. Eller snackspåse. Och nu är man spänd. Ska den leva upp till... Ska den våga lika? Precis. Den var ju absolut stark, men mer en smygande hetta. Det är liksom att den bara smög in. Den var direkt, så fort man tog en tugga av cheese crunchers, då poppade det ut hela munnen typ. Nej, men den här var råstark. Den här tror jag man ska ha en sour cream dip till för att lugna ner. Den här var riktigt svettig.
Men det är så här, de här vissa snacksen kan man liksom inte äta så där slacker mycket av. Nej. För att de är för starka. Nej, det är jättebra om man bantar och är rädd för att äta. Absolut. Många. Det är lite samma som Ahlgrens sura bilar tycker jag. Ja. De kan man inte heller äta. De vanliga kan man äta hur många som helst av nästan tycker jag. Ja, det, men det här sätter stopp. Ja, det är som en liten block. Mm. Ja, riktigt stark. Mm. Det är nästan som man skulle få pausa här och ja. Lugna sig lite. Mm. Men jag uppskattar ändå att de varnar lite med färgen också. Att de starkare, de är lite åt det. Framförallt de här nachos, Doritos som vi åt nu. De är lite rödare. Jag tyckte de kunde varnat mer. Ja. Mm. Jag tyckte det var för starkt. Mm. Ja, det var ganska... De här riktigt bleka rackarna längs bort. Blek. Ja, de ska ju också vara lite naturliga. Ja, det är den här som påsen ligger bredvid, men vi får visa skylten. Ja. Det är viktigt för tittarna att man gör likadant. Precis. Om det är någon som har sån... vad heter det? OCD. Ja. Som tycker att vi... Får du lov att vara? Tackar, tackar. Jag kan säga direkt att jag tyckte de var väldigt fula. Riktigt fula. Ja, det var bland en av de fulare snacksen man sett. Nu har vi snackat mycket skit om den här slarviga stilen, men här var det någonting uttänkt som jag är helt obegripligt för mig. Men jag fattar lite hur de tänkte så här, runda, det verkar konstigt. De luktar lite äckligt också. Ja, det gör orättvist, jag känner inte att luktat det på de diskigt. Andra, men de... Det kändes direkt liksom när man tog upp en. Ja, det luktar kartong. Ja. Det luktar lite blött kartong det. De är söta. Vad konstigt. Mm. De här är jättekonstiga. Noll ostsmak. Nej, lite ostsmak. Men framförallt nästan en liten karamellsmak. Alltså nästan lite kolasmak. Mm. Alltså Werthers original känner jag plockar upp här. Men är jag fel ute? Nej, de känns verkligen så. Men det är någonting med den här bleka färgen också som gör att de inte anstränger sig, känns som. Att de lite skäms för sig i hyllan. Ja, det förstår jag. Det förstår jag verkligen. Men alltså, men gud vad konstigt. Riktigt fula. Har vi visat upp skylten? Mm. Har vi sagt vad det var? Jag tyckte jag bara visa skylten. Ja, du visar något. Men de heter... Tortillas with spirit, man och masa, white cheddar. Den är det, white cheddar. Vilket? Och cilantro, det är koriander. Vilken, det är svårt att avgöra vad som är namn och vad som är slogan på de här påsarna. Det hänger liksom ihop. Det är så mycket budskap, men det gäller ju även själva produkten. Det gör många signaler på det här. Flaming hot skulle bara kunna vara liksom att de här cheese crunchers, de är flaming hot. Mm. Eller så är det en del av titeln. Eller liksom namnet, det vet man inte. Men det är skitkonstigt. De smakar alltså en antydan till Werthers original. Mm. Och det har de ju lagt till. Mm. Men de smakar även lite som sådana här naturella nachos. Typ, de här vanliga, typ Santa Maria. Liksom, fast alltså, inte saltade så mycket. Nej. Jättekonstig smak. Obegriplig produkt. Mm. Nej, vet ni vad? Gå hem, gör ja, rätt. Det var ingen vidare alls. Nej. Nu har vi bara tre kvar alltså. Gud, vad fort det går. Det är så 10 olika. Men vad, de här tre som är kvar, vad har du för förväntningar på dem? Baserat visuellt liksom. Mm. Vad tänker du? Mm. Ja, då har vi crispy corn va? Mm. Ja, det kan ju inte säga att jag har jättehöga förväntningar. Det är som att jag sparat vanlisarna till sist. Jag skulle säga att det är mina så här bas-snacks. Det är dina bas-snacks. Ja, de tycker jag är jättegoda. Eller liksom, det är inte så här, det är det goda så ätit, men jag köper ofta dem och de gör oftast jobbet. Liksom. Ja, ja. Så. Det smakar som det ska. Ja, det en trygghetsgrej liksom. Ja. Nej, men det tror jag också. Så att de är väl bra. Mm. Men sen är det ju frågan, alltså det här utbudet som du har hittat i din ganska liksom lilla affär säger ändå någonting om vår tid. Verkligen, det är mycket. Och en sak som den tydligt säger, det är ju att de här tre,
som kanske är det som får jobbet gjort. Mm. Det räcker inte. Nej. Nej, man måste sticka ut på något sätt. Ja, konsumenten kräver det. Hörde du det? Tortillas with spirit. Ja. Man och massa white cheddar och cilantro. Alltså jävla vad de var. De är verkligen... Fan vad de vill vara en sån riktigt fin chipsmärke, ja. Liksom. Mm. Men det var ett riktigt rövchips. Ja, deppigt. Jag blev arg. Ja, det var sorgligt att se. Men det är kanske väldigt svårt att göra chips. Såna här grejer. Framförallt nya chips. Ja. Måste vara svårt. Om du skulle designa ett nytt ostsnack, hur skulle det... Vad skulle du kasta in i mixen? Ja, alltså ost. Mm. Till exempel. Tänk på det. Men riktig ost. Ja. Alltså nej. Inte bara den här puderosten. Nej. Utan kanske att du slängde in lite riktig ost. Mm. Prova med det. Ja. Det är ju väldigt många människor, jag ska inte påstå att jag tillhör dem, men som verkligen, verkligen, verkligen gillar ost. Mm. Mm. De pratar vi om smältost. Ja. Jag gillar ju sån här annan dessertost. Mm. Mm. Det är ju alltså om vi skulle vara tvungna att döda mig och jag skulle få en grej till att äta innan, då hade jag nog valt ostbricka. Mm. Men inget av just de här ostarna saknas ju, alltså ost som du ska föreställa saknas ju i regel på en ostbricka. Ja, ja tyvärr. Ja. För det skulle kunna finnas plats för en sån här. Ja fan, det är vansamt alltså. Ja. Man tycker att det är uppesmål ändå. Ja, en ost som smakar som ostsnacks. Ja. Ja, men så där har ni ju något. Hitta inte på sånt här. Nej, verkligen. Utan pinsamt. Hitta på en ost som smakar som ostsnacks. Ja, verkligen. Ja. Det måste vara en svår smak att imitera om man ska aktivt gå in för det. Ja, det tror jag. Men jag vet ju att brittisk cheddar, den är väl, är det inte den som är så där gul? Eller är det den amerikanska? Knallgul. Ja, jag tror det. Faktiskt. Ja, jag tror det. Sån där, eller sån hamburgerost. Ja, typ. Ja nästan. Mm. Fast liksom väldigt kraftig och det är en väldigt fin ost. Mm. De är bättre på ost än vad man tror i Storbritannien. I alla fall sån skändar. Stilton har de ju också. Ja. Men det vill vi inte ha på snacks. Så dålig andedräkt ska man inte ha. Behöva ha på man öppnar påsen och får liksom tömma rummet. Ja, nej, det är tråkigt. Nu tar vi en sån här riktig... Mm. Alltså, nu ställt mot alla de andra här. Mm. Det är ju väldigt blek smak. Alltså, det händer ju ingenting. Nej, jag blev jättetråkig. Ja, vad ledsen. Vad ledsen. Så vi visade vi den här. Mm. Man blir lite virrig när man äter så här många snacks. Mm. Det var alltså den här vi åt. Också känt som den. Mm. Den tappade lite här. Mm. Gud vad pinsamt det känns. Det känns som jag tog min... Nu ska jag smaka på min favorit mitt här. Mitt finaste. Ja. Du tog med det finaste du spände hade. Muskler nu. Så blev det här. Nu tänker vi inte mer på det. Utan vi har ju även en slutsummerande diskussion. Det har vi. Ja. Precis. Så att, vi går bara vidare till en till som också får jobbet gjort. Det är den. Mm. Och här kommer skylten. Ingen mindre än OLV Cheese Doodles Jalapeño. Den är lite av en nyhet. Mm. Faktiskt. Lite av en nyhet. Ja, ska jag säga. Men den är inte flaming hot. Nej. Det är mer... Dels är ju de här ostbågarna tjockare. Mm. Lite större än de vanliga. Mm. Och sen så är det lite mer åt chili cheese-hållet ändå. Tycker jag nog. För det är inte som att det bränner till överhuvudtaget. Men man känner att det är någon krydda i det liksom. Mm. Jag tycker smaken är bra. Men det är något lite konstigt med konsistensen. Mm. Mm, lite. Kändes det inte lite som man skulle kväva? Fick du inte den? Att den fyller upp munnen lite. Ja, men lite. Men också lite så här som man ska... Jag tänkte direkt att det här skulle man kunna isolera hus med.
Ja, absolut. Alltså, det är som att äta fel. Man hittar någon på gatan. Det var en byggarbetsplats. Man hittar någon på gatan där de står och bygger. Som har spilt ut. Ja. Tar man upp det och tänker, det är väl en sån där ostsnacks. Ja. Men det är inte. Det var sånt som man isolerar hus med. Oj. Men alltså, de är ju som lite mer kompakta versioner av de här bollarna, känns det som. Mm. Ja, föredrar det. Ja, jag sa någon gång på om det var på min YouTube-kanal eller något på Twitter eller någonting, att jag gillar när de är lite större ostbågar för att man behöver sträcka sig färre gånger då. Men då var det någon som kommenterade att men du har ju fortfarande lika stora händer, du får ju fortfarande med dig lika mycket. Och jag har aldrig tänkt på det på det sättet. Min hand rymmer ju fortfarande lika mycket snacks. Jag har aldrig känt mig dummare i hela mitt liv, tror jag. När är det dummaste du har känt dig? I hela livet? Mm. Nej, nu kommer jag inte på det. Men om jag hade kommit på det så hade jag ändå inte berättat det. För det har varit så fasansfullt. Ja, okej. Okay, ja. Så vi lämnar den här obalansen. Ja. Men jag var med i frågesportprogram och skulle stava till abonnera. Jag tar bara en grej som kände mig väldigt dum när jag inte kom på det. Och då vet jag... abonnemang skulle jag stava till. Mm. Och då vet jag att det stavas med ett B. Mm. Det ser man ju varje gång det kommer en buss som är abonnerad, så står det ju med ett just B. Det. Ja. Mm. Men då skrev jag det på en lapp bara för att kolla. Och då såg jag, nej, det ser inte klokt ut om man bara skriver det med ett B. Mm. Så att jag svarade med två B. Det var fel. Det är så jobbigt. Jag får som blackout om man ska så här, bröllop. Jag vet att det, eller bröllopet i bestämd form, då kan jag så här, ska det vara, nej det är klart det ska vara två P, men det ser konstigt ut när det bara är ett. Ja, det är något fult med det. Nej, men det är inte klokt. Men nu ska vi inte deppa ner oss. Nej, det är förbi nu. Ja, vi har överlevt det. Vi har överlevt de här kriserna. Vi måste gå vidare. Ja, till den sista. Vi har den här. Ja. Och det är också... det här är det väl nästan det mest klassiska vi har, va? Ja, verkligen. Cheese doodles original i normal storlek. Precis. Tackar. De känns känns lite mindre nu när man har ätit de här bamsarna. Ja. Jag tar några stycken. Det är ett helt liv som bläddras upp när man återknyter till den här smaken. Verkligen. Man har ätit. Det här kanske jag har ätit sedan 80-talet eller något. För de är så himla, men det är också en trygghetsgrej i smaken på dem. Att de har som en sån ganska lågintensiv men lite smygande smak också som dröjer sig kvar lite. Men det här var väldigt starkt när det kom på 80-talet. Var det då? Ja, jag tyckte det. Nej, men jag vet inte om det var det. Jag kan också ha hittat på det. Men, som en vitlök liksom. Mm. Men det är också en sån gemensam nämnare att man kan inte vara den enda i hemmet som har ätit ostbågar eller vitlök. Alla måste ha... Alla måste in i det. Alla måste vara med på det. Faktiskt. Det är ungefär som man kan inte ha bara en som röker hemma. Nej. Utan... bor man i familj, då får alla röka. Ja, då är det så bara. Ja, för att annars blir det för äckligt. för liksom de som inte röker. Så alla måste med. Men okej, nu har vi testat allihop här. Svårt. Och då ska jag säga någonting. Ska vi säga... jag tänker vi sa den sämsta och den bästa. Ja. Så man ändå får en liten bild av... Hur känner du här? Liksom? Vad är det för tankar? Nej, men vi har väl egentligen hittat den som vi hatar, va? Jag tror det. Ja. Den här otäcka, blekgråa stackaren. Vi pratar om den här. Mm. Ja, den föll inte så att säga på läppen. Och den har verkligen försökt. Ja, men jag blev också lite chockad över hur slätstrukna klassikerna kändes. Ja. När de gick upp mot...
jag vet. Mot de här ändå. Mm. Med ett undantag, och det är faktiskt den här ja, den är mysig. Original i den lilla storleken, för det, då insåg jag att, alltså som kulturforskare pratar jag nu, så ingen blandar ihop det, att det är bara en vanlig snacksare som sitter där. Nej, men då kände jag att den är liksom värdeladdad på ett sätt som de andra faktiskt inte är, just för att den har lite mer bly i kölen, den har varit med genom decennier. Och plötsligt är det, jag ska inte säga att det är som tiden stannar upp och det blir lite så. Men lite. Nej, men lite. Nej, men den har någonting just i kraft av sin historia, tror jag, som hänger ihop med ens egen personliga historia. Mm. Alltså roliga och tråkiga, mest tråkiga fester man har varit på, där den har serverats. Och kan inte påstå att jag minns så många av de festerna nu, bara för att jag äter dem. Det är ingen madeleinekaka på det viset. Men den har något. Ja, definitivt. Ja, jag ger den 5 av 5 hårborstar. Ja. Den är väldigt sympatisk snack. Ja, den tycker är jag faktiskt ändå. Känns trevlig. Den är lite som motsatsen till den här Flamin' Hot Doritos, tycker jag. För den var som ett aggressivt snack, som bara så här, ett påträngande chips lite. Som bara skulle skrika med starka smak. Liksom. Ja, starka smak. Det var verkligen, det brände till på ett lite så här trubbigt, dumt sätt, tycker jag nästan. Ja, jag blev faktiskt också väldigt arg på den här chipsen. Jag kan inte äta mer än 1 eller 2 nej, max, tyvärr. Nej. Lite åt det hållet kände jag med de här cheesecrunches, men inte exakt lika mycket. Nej. De kändes ändå lite mer balanserade med ostsmaken. Jag måste säga att jag var positivt överraskad av de här. Mm. Jag tyckte att de tog i. Mm. De vågade friskt. Mm. Men de höll sig liksom på rätt sida av liksom det hemliga strecket som den här idioten inte drog sig för att klampa över. Nej, men den var för långt. Ja, men det är som en kompis som blir full alldeles för snabbt och är mycket mer högintensivt mode än alla andra på festen. Ja, typ ja, så. Ja. Det är den här röda typen. Okej, men din absoluta favorit? Jag tänkte att jag skulle börja om nu. Nej, det tänkte jag inte. Men jag står lite mellan. Ja, originalet är väldigt starkt för mig. Mm. Sen tycker jag faktiskt att den här har en del att komma med. Mm. Annat kan jag inte säga. Nej. Ja, den var väldigt god. Ja, den är väldigt bra. Men jag tycker nog den här, de vanliga cheese crunchers sorten. Alltså de här precis. Små tilltryckta räckarna. Ja, de tycker jag nog var de godaste. För att de är mer, man kan äta dem lite så här slappa och äta dem. Medan de starkare varianterna var lite att de, ja, men som vi var inne på, liksom, att man kan bara äta en viss antal typ. De skulle man också kunna ha i liksom jackfickan. Mm. De går inte sönder så lätt. Nej. Så om man stoppar ner handen så är de flesta fortfarande hela. Det är så, man blir alltid glad. Man hittar en 20 i fickan. Liksom, ja. Eller man hittar lite cheese crunchers i fickan. Ja. Ja, jag vet. När man var som sugen. Ja. Nej, det kan ju vara. Så att, jag gillar den här. Men sen har vi de här. Ja. De är mysiga. Ja, de har något. Ja. Ja, de har också en lite efterhängsen majssmak som kommer lite på där på. Ja, men det saknar ju typ de här och de här som ska vara så här nacho. Ingen majssmak överhuvudtaget i dem. Det är noll, utan gillar man majssmak så är det sombreros. Mm, definitivt. Ja, nej, men min absoluta favorit. Alltså, du tänker om jag skulle gå själv. Ja, precis. Kanske bara köpa en påse snacks liksom. Och en sexa folk. Ja, men typ så. Det är barnfritt. Jajamän. Det är den kvällen. Ja. Nu ska jag bara ha det bra. Ja, titta på en god film. Ja. Nej, det kommer bli de här. Det blir de. Mm, det blir faktiskt de. Shit. Mm, shit. Vilken twist. Mm. Men vad spännande. Jag gillar att det var ändå ett väldigt brett spektrum mellan alla dem. Jag tyckte de skulle ligga lite närmare varandra. Nej,
förhållandevis faktiskt brett ändå. Ja. Det var större skillnad än man kunde tro, men det var också fler produkter än vad som var alldeles nödvändigt. Definitivt. Ja, men då har ni lite koll på vad ni ska köpa för ostsnacks helt enkelt. Mm. Och tack för att ni har kollat på min YouTube-kanal och tack för att du ville vara med och prova ostsnacks. Det var jätteroligt. Detsamma. Tack. Hej då. Ha det bra.